Ja, här ser man ett hundliknande djur. Frågan är, vad är det för djur det här? Är det en varg kanske? Ja, man undrar faktiskt vad det kan vara. Det liknar faktiskt en varg, det gör det. Men det är någonting fel på den här bilden. En varg med en boll kanske. Nej, det verkar otroligt, va? Ja. Men det är klart att det är inte så lätt att se. Får gå lite närmare tror jag för att kunna avgöra vad det är för någonting det här. Ja. Vad är det för någonting det här? Ja. Nej, nu ser jag ju. Det är ju faktiskt en, ja, vad är det? Är det en schäferhund? Ja. En grå schäferhund. Ja, vad ska man tro om en sån här? Oj, nu, ja, titta. Det ser ut att vara en schäferhund i alla fall, va? En varg kan det väl inte vara. Hallå, är du en varg? Eller är du en hund? Ja, det är ju så skumt här så att man ser ju inte vad det kan vara. Vad är det? Ja. Åh, det kanske är en varg. Ja, är det en varg? Jag har ju sett en varg en gång. Men den var ju inte lik den här. Ja, det återstår att se. Om ni tittare kan ge mig något tips vad det kan vara, så är ni välkomna att kommentera den här videon. Väldigt skumt är det. Ja. Och trist väder. Mörkt och trist. Okej. Vi hörs och syns.